På tisdag är det dags för festernas fest, Nobelbanketten i Blåhallen i Stockholms stadshus. Och vi tänkte ladda upp redan nu tillsammans med Ebba von Syd och Kleberg som har varit på plats och bevakat festligheterna många år. Mm. Men i år sitter du framför tvn där du ser det som bäst. I år sitter jag framför tvn och även för TV4s räkning. För vi kommer ju göra en genomgång av klänningarna här i Nyhetsmorgon. Självklart kommer vi göra det. Men nu, och kläderna och gästlistan står ju verkligen i fokus. Jag tänkte vi ska koncentrera oss på det. Men återigen så blir det lite sådär mörka rubriker med tanke på att nu i veckan så hoppade två av de fem externa ledamöterna i Nobelkommittén av. Mm. Så att, och för festligheterna, ny bordsplacering, ja. Kaos? Ja, kaos vet jag inte, men som du säger, återigen är det mörka rubriker, för detta har ju ändå präglat Nobelfestligheterna de senaste åren, med all rätt. Mm. Men visst hoppas man att det ändå blir all fokus på festen och glansen, men såklart detta. Mm. Och också vad gäller gästlistan, vad gäller politiker, Sverigedemokraterna har ju gått ut och kritiserat att Jimmy Åkesson inte är bjuden i år heller. Mm. Och på tal om politiker, Annie Lööf gissar jag kommer inte eftersom hon fick barn i veckan. Precis, nej men det gör hon inte och det hoppas man väl att hon ändå har osatt noga. För det är en väldigt bra ursäkt. Ja. Men du, det handlar som sagt mycket om kläderna och kanske framförallt kvinnornas. Kan du inte ta oss med på en promenad längs minnenas allé? Så gärna, Maria. Alltså Nobelpeppen är ju total så här. För mig är detta verkligen nedräkning och jag tycker ju att vi måste någonstans börja ändå med den som vi verkligen kommer att sakna, nämligen Sara Danius. Mm. Hon har ju bjudit oss på de mest magnifika ögonblick på Nobel. Ja, för vi saknar henne både som person men också för de kläder som hon har visat sig i. På så många vis givetvis. Men i detta någonstans att hon var så unik i att kombinera kärleken till litteratur med kärleken till mode. Mm. Och något så unikt som en intellektuell fashionista som verkligen vågar ta plats på båda arenorna. Här ser vi ju då den gröna klänningen, design av Per Engsheden, som är en del i den här trilogin som började med den svarta klänningen med röda blommor på, som ju var hennes första maffiga entré, och så också den här gröna och även där ser vi den svartröda i vävt sidentyg som alltså hade en litterär anspelning på Marcel Proust. Det finns ju, man kan ju prata ett helt Nyhetsmorgon söndag de här klänningarna tycker jag. Det kan vi göra. Vi ska se fler klänningar och då går vi vidare till en viss kronprinsessa. Ja. Alltså, kronprinsessan blev ju faktiskt historisk, hon är ju det på många sätt. Men när hon återanvände en klänning på Nobelfesten förra året, då lånade hon mammas gamla Nina Ricci. Vet inte, du och jag har ju inte liksom mammas gamla Nina Ricci kanske. Nej, det är just den hon saknar. Nej, men har man den som kronprinsessan har så är detta ju otroligt kul. Ett sånt statement. Det här vill vi se mer av. Det här är alltså Silvias klänning som hon hade då 1995. Här ser vi den bakifrån med den maffiga rosetten. Mm. Ljusgrått siden, som en karamell, precis lika modern idag. Så helt rätt. Ja, helt rätt i tiden. Och du, grattis till dig. För kommer du ihåg, dagen innan så sa du att du ville se kronprinsessan i en tidigare klänning som... Nej, men det och jag tänker bara, tack Maria. Ja. Men du, en klänning kan ju vara så mycket mer än bara vacker, häftig och cool. Verkligen. Alltså man gör ju också idag ett statement på Nobelfesten. Mm. Det har blivit, som du sa i början här också, en arena för politiska diskussioner. Men också för att verkligen tala med sina kläder. Mode är makt. Vad har vi för exempel på det? Ja, men jag tycker vi måste ju titta på Alice Bah Kuhnke. Som ju gjorde detta med... bravur, tycker jag. Alla håller inte med mig. För det här var ju då en klänning designad av Naim Josefi och Bea Senfeld som hade ägnat två dagar åt att vika de här pappersärmarna. De stora ärmarna. Ja, de stora ärmarna. Alltså, då var det här ser vi henne vid bordet. Ja, men titta. Aha. Det var ju det här som liksom folk inte riktigt var helt överens om. Alice. Kan en klänning vara ett så politiskt statement att man inte kan prata med sin bordsherre? Självklart kan den det. Men hon sa efteråt att hon var så hes för att hon hade pratat så mycket. Så att hon menade att hon kunde kombinera det i alla verkligen. Fall. Och hon fick ju den här idén till klänningen under en resa då till Svalbard. Det anspelade på Arktis, på klimatförändringen och snacka om att hon lyckades använda det här fönstret och strålkastarljuset till någonting bra. Jajamän. Mm. Men du, kungligheterna, de spelar ju ändå en egen liga när det kommer till Nobel.
De gör ju det. Alltså, vi vill ju se de här prinsessdrömmarna. Mm. Kulturministerns klänningar och statements i all ära. Och i år får vi se vad Amanda Lind hittar på. Mm. Men jag tycker ändå att vi vill ha prinsessdrömmar, eller hur? Ja, vad minns du då? Då tänker jag på prinsessan Sofia. Och kanske inte på den röda härliga klänningen från förra året. Utan från den här prinsessdrömmen från 2017 i champagnefärgad, gnistrande, broderad siden. Just för att den är så prinsessig. Mm. Prinsessa Madeleine från 2016. Som också kommer nu i år. Som också kommer. Ah. Förra året stannade hon ju hemma med barnen. Men nu kommer hon och jag hoppas ju att det blir något i den här vägen. Det här var Fadiel Khoury som hade designat den här ljusrosa med blomsterapplikationer och en sidentopp. Ja, underbar klänning. Men du, kungligheterna är ju vana med att klä sig så här fint. Annat är ju för Nobelpristagarna som kanske vanligtvis hänger i laboratorier eller på universitet. Ja. Din kollega Emilia Deporet har klätt många inför Nobel och jag har träffat henne för att ta reda på vad som gäller nu när vetenskapsexperterna ska få gå på sitt livs galamiddag. Och jag hamnade i en klänningshimmel. Men är man då lite lagd så att man gillar att synas så tycker jag att man ska få någon färg. Och någonstans tycker jag rött, i med december, juletid, alltså det är ju underbart. Och den här är ju också sådär makalös vacker. Och har du sett det små hjärtan här också? Det är en sån riktig kärleksklänning. Verkligen. Det är väl dumt om du bara hänger här? Exakt. Ska jag prova den? Ja, kanske att man har en påklädiska. Ja, så. Jag får helt enkelt hänga med dig Maria när du ska... Den dagen jag blir bjuden. Så fint. Om man får på sig den här klänningen så får man ju bättre hållning. Ja, men eller hur? Man måste ju bära upp den. Ja. Väldigt tjus. Och så ska du skrida också. Ja, men det här är ju liksom den finaste festen vi har i Sverige. Där folk såklart också är där av en anledning. Men det är ju också fint tycker jag när det är en sån viktig kväll att man även hedrar kvällen med klädkoden. Som ju är det förnämsta inom klädkoder, nämligen då frack. Vad betyder det nu då? Ja, men för män är det här orättvist väldigt enkelt. Ja. Så att man har ju redan sin liksom uniform eller sin frack. Så det är ju inga konstigheter. Där kan man ju följa reglerna precis som det man hyr sin frack. Och så vet man liksom att det där blir bra. Ja. Men för kvinnor så är det ju lite mer komplicerat. Klänningen ska ju vara i det finaste material. Så att det är inte bomull eller jersey. Utan här ska det vara spets, paljetter, broderat, frasigt siden. Alltså det festligaste av det festliga. Det ska vara helt långt. Alltså ända vägen ner till golvet, alltså golvlängd på klänningen. Ja, jättefint. Kul med pärlor. Jo, men det gillar jag jättemycket. Alltså, du är så vacker den här. Helt otroligt. Tveklöst den skönaste. Ja, det är det va? Ja. Ska du kunna kliva på soffan en tisdag kväll? Ja. Den här. Är det så skön? Alltid. Skulle man då vilja liksom gå loss lite extra på det här pärltemat? Så det är ju pärlor i klänningen, så skulle man ju faktiskt kunna köra ett sånt här otroligt coolt pärlaspann till. Men är det här jobbigt för de som går, att det finns så många regler att förhålla sig till? För de kanske inte är vana att klä sig i dessa klänningar. Nej, precis. Det här är ju någonting som är så unikt. Alltså, vilka får möjligheten att gå på en sån här för första kväll, en fantastisk upplevelse. Mm. Men att också klä sig så här, det är ju lite en gång i livet kanske om man blir bjuden som man får göra det. Och då tycker jag också att man ska gå hela vägen. Alltså jag poppar ju popcornen och sätter mig liksom bänkad för att kolla på den här kvällen och kolla på kavalkaden av klänningar. Mm. Det som är fina med den här typen av klänningar att här har man lagt ner ett sånt arbete på broderier, på att jobba med underkjolar. Jag skulle säga att det här är alltså, kanske några månaders jobb. Hur tänker du lösa valsen med den här då? Ja, det blir ju svårt. Ska vi se hur det går? Jag måste alltid räkna. Jo, men det skulle funka bra. Jag tror det. Titta. Men med respekt för drottningen jag nej tack till den här. Precis. Jag tror att hon kanske hade blivit lite upprörd. Ja, det vill vi inte. Vad kostar ungefär de här klänningarna? Ja, men det här är ju såklart dyrbart, applikationer, när det är spetspaljetter, broderat och så vidare. Då går det ju loss på absolut från 20 000 uppåt skulle jag säga. Det finns inget tak. Man säger så. Det beror på vem man ringer. Då vill man att Nobelfesten ska vara lång så man får på den länge. Verkligen. Vad går vi på nu då? Nu ska vi ta din favoritfärg.
Nu kommer den tillbaka här. Titta. Yes! Ton i ton, matchar perfekt. Så men lite... materialet känns väldigt annorlunda jämfört med de andra. Jo, men fortfarande är jag spetsat av de finare materialen. Och så länge okay. den är hel lång, även om den här inte har några dekorationer eller broderier, så funkar den superbra ändå. Men jag kan tycka någonstans att i den här känslan som klänningen är, som är urvacker i all sin enkelhet, där vill man ha ett par riktigt maffiga örhängen. Men ju skor och accessoarer, det är väl ett eget kapitel egentligen när det kommer till Nobelfesten. Verkligen, och är man ju också någon som kanske vill ha något enklare än en vacker stilren sidenklänning till exempel, då är det ju det här man verkligen ska gå loss på. Det känns lite coolt i mitt i det klassiska. Och... Eller hur? Måste man matcha väska och sko? Här råder det lite olika åsikter kring det. En del tycker att man absolut ska göra det, så att i det här fallet kanske man kanske hade kört något sånt där då, som matchar helt perfekt. Ja. Men jag tycker att man inte behöver göra det. Jag tycker att det här är precis lika fint, att det nästan blir lite coolare när man bryter av sko och festväska. Till och med på Nobel kan man göra det. Men kan man göra, måste man göra det medvetet eller kan det bli en olycklig match som funkar ändå? Ja, men alltså det är klart så här, den här som är lite rockig, som har en slags cool spindel på sig. Jag kanske inte hade satt den till de här skorna, även om man då bryter av i färg. Utan då hade jag ju hellre haft den kanske återigen till de här som är lite coola rockiga eller dina svarta lackskor. Det här är det fina då med vissa av de här klänningarna som man inte behöver gå och beställa och betala flera tusen lappar för. Det finns ju även klänningar som man kan hyra. Och klänningen kan leva i flera fester och skönt för plånboken. Precis. Och samma sak där, jag kan tycka så här med kläder generellt. Jag älskar att man kan låna varandra. Nu kanske man inte, nu är det också klart, det här är ju anpassat efter storlek och så vidare. Men har man en kompis eller en mamma i samma storlek, varför inte låna en festklänning? Mm. Men Emilia, det här är väl för naken? Nej, inte. På middagen skulle jag säga att man kanske inte vill vara så pass naken. Då har man den här på sig. Och här har vi ju massa också härliga trender, om vi får trendspana lite. Ja. Såklart då knytblusen, alltid så fin. Och kanske extra fin i år, som ett litet hyllning. För Sara Danius. Precis, så tycker jag att hade jag gått på Nobel så hade jag burit någonting med knyt. Mm. Som en filmstjärna. Kommer det att kul i den då? Det är det viktigaste. Ja, alltså middagen, den blir som det blir. Jag tänker mest på festen och det är från att gå och dansa i den. Ja, men ska vi testa? Ja, ja, men där satt den väl! Alltså, Maria, det är så underbart. Snack om att leva ut sin inre prinsessdröm. Ja. Detta såg underbart ut. Det var ju bara synd att inbjudan har kommit bort på vägen. Så alltså, typiskt. Attans. Ja. Jag tyckte du var fin i den här V-ringade med tyll. Ja. Jag gillade den också. Väldigt fin. Men du, Emilia var inne på att knytblusen kan vara en trend. Vad tror du blir årets trend? Jag hoppas att vi kommer få se prinsessan Sofia i något minimalistiskt, coolt svenskt. Stylin till exempel har inte gjort något i Nobelen. Dagmar har hon jobbat med, Ida Sjöstedt. Det hoppas jag på. Och så tror jag att det blir antingen eller. Superminimalistiskt, nästan vi kommer se svart. Eller att man lever ut sin prinsessa och liksom går loss med en stor antingen härlig kjol. Eller. Antingen men eller. Men kläderna i all ära, men smyckena kan ju verkligen göra sitt också. Och där har du några exempel från tidigare år. Vi måste titta på kronprinsessan som har på sig ett akvamarin-diadem här. Prinsessan Sibyllas akvamarin-diadem. Tror jag att vi har en bild på. Ja, men titta. Det här är ju nästan som en sån här tiara på något sätt. Så maffigt. Och även prinsessa Madeleine som ju roligt nog kommer. Vi får se vad hon kommer ta på sig. Kanske bra blir det. Bra i alla fall. Tack snälla detta. Ebba och lycka till alla som ska på Nobel. Vi är snart tillbaka. Tack.